The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Pixark! Oh yeah, från Pooping Evolve. Oh yes, oh yes, oh yes. Hörni, idag så ska vi... Vi ska göra någonting. Ni ser snön här. Jag hade ju tänkt flytta bort där borta någonstans ju. Längre fram. Men det verkar som snön drar in. Och den verkar ha kommit i senaste uppdateringen 1.5. Vi har snö där och så fort jag liksom åker en bit bort där så börjar det bli kallt. Och jag har ingen aning om det ens kommer bli, om det liksom kommer dra sig hitåt. För tittar vi uppe till vänster så står det Season Forecast. Och jag hoppas att det inte är säsong utan att det är dagens väder. Just nu så är det soligt. Sunny day. Men vi får se, det är 24 grader. Åker vi bortåt här dock, så ser ni, det blir 0 grader direkt. Och sen 24 grader här. You freezing står det här. Och nu är 24 grader igen, Celsius. Och nu ska jag sätta mig innan det är bra. Men här blir 4 plus grader och sen blir 24 grader. Så det är jättekonstigt, det är jättekonstigt. Hörrni, gillar ni Pixox och vill se mer Pixox, så glöm inte trycka på den här lite tummen upp under filmen. Så blir jag glad, yes det blir jag. Hörrni, och där kommer en sån till. Jag trodde att de var borta för evigt, men där är en. Och där är en. Hörrni, vi ska på något sätt, det börjar dra ihop sig mot natt här snart. Och jag tänkte att vi ska försöka göra någonting så vi ser lite bättre i mörker. Vi ska se lite bättre i mörker. Så vi ska försöka leta upp oss en sån här Firefly. Och jag har sett att det finns Firefly som flyger omkring här nere på nätterna. Men jag tror att det skulle finnas mer här nere. Det är lite mörkare. Men jag har ingen aning hur vi ska bygga dem. Och sen har jag massor med bär på mig. Och de här, de försvinner ju. De försvinner. Så vi måste ha en... vad heter det? Något kylskåp eller något sånt här. Så vi kan förvara dem. Så jag tror att vi ska börja med ljuset. Så vi ser när det börjar bli mörkt. Ni ser på himlen, det börjar redan bli mörkt. Så jag tror att det vi behöver göra först, det är att vi behöver ha någon svamp. Och jag vet inte om det är här uppe, om det funkar. Nu kommer vi in i en grotta, hör ni? Och då låter det så här, det blir lite dovare. Va? Och jag tror att det här är tryffel. Tryffel. Och tryffel tror jag att vi behöver ha för att kunna... tämja den här lilla rackan. Så om vi drar ner här. Man vill ju ha någon som är bra också ju. Shit alltså. Ho! Uh-oh. Det var spindlar där nere. Jag hatar spindlar. I freaking hate them. Så vi behöver ha... här då. Vi skulle behövt en... det var en sån äcklig svamp med ju. Där kommer de. Hur är min stamina ut? Bra, bra. Vi ska döda den här bara. Kom igen då. Så ja. Och jag tror att vi ska ge dig lite kött. Och det får du ha där. Ljus. Sådär, då har du lite mat. Men nu börjar det bli mörkt ju. Och det, jag hade hoppats att vi skulle lyckas göra detta innan. Kan det vara så att de spånas när det är mörkt eller någonting? Och sen när de är kvar.
Jag har ingen aning. Jag har absolut ingen aning. Är det sådana som... Är det svampar? Vad är det för något där nere? Jag kan inte kolla det nu. Jag kan inte scanna nu när vi är här. Men det brukar ju finnas sådana i alla fall. I de här grottorna. Nu är staminan slut. Så vi går ner för landning så vi kan få upp den. Hur gör vi då? Ja, den är snart uppe. Alltså det är så kul det här spelet så det är helt sjukt. Har ni inte testat att göra det om ni har möjligheten till det? Kanske har vi ju på den här sidan. Vi har ju en nedgång här med. Oh, titta här. Vi har ett liten uppdragsgrej här ju. Master of Taming, difficulty 1. Vi hoppar ut. Där. Kan jag få komma till dig? Där. Så. Ge mig den. E. Accept quest. Stopp. Hoppa upp på Gunnar. Vi hoppar upp på Gunnar. Varför kan vi inte se några sådana nu? När vi väl behöver ha dem. Det är ju bara ögon man ser här nu. Och där borta det är bara sparklings till den. Där! Jag har hittat den. Frågan är då om vi kan gå ner här. Hopp av. Frågan är då om vi kan skjuta den med den här. Somna då. Nej, vi dödade den. Vi dödade den. Ja, ja. Vad får vi på den då? Dirt. Nej, vi fick bara... Är det inte så... Vänta, hade jag rätt... Vilken hade jag på? Nej, Gunnar. Du kommer hit. Tack. Det är väldigt dåligt ljus här nu. Att jag dödade den. Kan det finnas mer här nere då? Det som kan vara jobbigt här också är ju att ni ser, vi har väggen här ju. Men det där är för äckligt där nere. JB. Vad är det här för himmel? Och varför är ingen sån himmel här nu? Är det bara här nere? Wow. Så ja. Kom här då. Kom in bro. Kom in bro. Dra iväg. Hur ser mitt liv ut då? Livet är bra. Livet är bra. Här kommer du. Haha. Gotcha.
Frågan är, kunde vi levela upp den nu då? Nej, det är så lite kvar. Min stamina är slut. Staminan är slut. Vänta, kolla här. Firefly. Vi fick den. Vad ska den här? Maj-Britt. Får den här heta? Maj-Britt. Så. Vad är min fluga nu då? Här är Maj-Britt. Och jag tror att vi kan göra så här. Och sen tror jag att vi kan pick up. Så när vi nu går runt så har vi den på oss. Vilket gör att det blir ljus där vi är. Och det är precis det där jag ville ha. Det är precis det jag vill ha. Då ni ser, den lyser upp allting helt precis som jag vill. Oh yes. Då ska vi se. Vi behöver ha något slags... kan jag vissla på dig? Hur du stannar där. Order enable following enable one. Det är bra så. Mail. Då ska jag se. Det här som jag sagt innan, det här är ju tillfälligt hus. Tills vi fått upp lite grejer. Men vi behöver göra någonting så vi kan spara de här bären och kött och allting som vi får. Så jag scrollade igenom den här lite grann innan. Och titta, vi kan baka bröd. En vatten och en sån, då får vi bröd. Men, det var inte den. En megalodon helmet. Coolt. Vad har vi den? Där, preserving bin. Can burn firestone powder to dry food and kill gems. Stone powder to dry food and kill germs. Keeps perishables from spoiling for a longer time. Okay. Så den behöver vi ha. 23, vi behöver ha 30 fibrer, va? Och så behöver vi ha 10 firestone. Ser det ut som. Preserving bin. Den här. Och då behöver vi ha wood thatch. Behöver vi ha. Vi har thatchen. Vi har ingen wood. Inte på oss i alla fall. Vi behöver ha firestone powder och det får man om man vad är den heter? Jag tror heter den en sån, en mortar and pestle. Och den behöver vi ha rock. Vi behöver ha 10 stycken såna. Det är ju inga problem att få. Jag tror att vi har en här. Vi skulle behöva ha en till. Och sen skulle vi behöva ha en till så vi kan göra en pickaxe. Om vi inte har för... Nej, men titta här. Jag har ju en stenpicka. Underbart. Och där har vi 9 pilar. Schmock. Perfekt. Vi behöver ha touch. Till den det. Och sen drar vi ner här. Här inne har jag varit och minat sten. Så det vi behöver göra är att vi behöver plocka bort lite rock här inifrån. Helt enkelt. Men det finns ett sätt längre fram sen och mina mycket, mycket snabbare. Och det är precis som i Minecraft också. Vi kan liksom börja gräva ner oss som en trappa så här. Det tar lite längre tid bara. Men ju längre ner man kommer, desto mer material finns det. Och det finns järn och koppar och grejer. Vilket gör att man kan få bättre vapen, snabbare vapen. Och de här smälter vi ju bara ganska rakt igenom. Bara poink, en sån. Oh, den här Maj-Britt, vet ni. Hon lyser upp. Hon lyser upp min vardag. Så, då ska vi se. Då ska vi kunna göta en mortal and pestle.
Och den här, den använder vi då för att om vi tar flint som vi har där. Jag vet inte om man drar den så. Nej. Vi testar. Ja, vi sätter ju ner den. Just det. Vad ska vi sätta dig då? Jag vill ju ha den på ett bra ställe. För jag vet i tusan. Ja, vi sätter den där så länge. Och sen öppnar vi upp inventoriet på den. Här. Blueprint Bone Ash. Sleepy Potion. Firestone Powder. Där. Och jag vill nog ha... Var det 10 stycken vi borde ha? Så vi craftar 10 stycken. Sådana. Perfekt. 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 Vad ska vi se? Vad har vi? Har vi den här kylskåpet? Vad heter den? Preserving. Preserving. Bra. Nej. Firestone powder. Tog vi aldrig ut det? Tog vi aldrig ut den för den? Jo, det gick. Nu ska vi se. Preserving bin. Vi behöver ha 3. Och vi gjorde pilar av de träna. Där borta är mer trä. Så vi gör så här. Oh! Akta min Gunnar. Akta Gunnar för tusan. Gunnar kan levla upp. Levla upp. Du ska ha stamina. För den tar alltid, och då menar jag alltid, slut. Så vi drar bort till träden här. Och en dodo. Hur ser det ut här? Där har vi också en firefly. Mm-hmm. Men så gör vi. Och jag har ju ingen sån. Vi åker hem igen. Let's go home. Hörde du, hoppa ner från mitt hus. Hoppa ner från mitt hus. Vad är oddsen att båda två ska vara utanför mitt hus här nu? Ah, vad är oddsen? Så. Vi behöver ha... snälla. Hur mycket sten har vi? Vi har 2 sten. Axe. 2. Vi behöver ha wood ju. Men nu, vi gör så här då. Så här gör vi då ju. Vi tar dig. Drar iväg bort mot skogen. Mot Sherwood-skogen vi åker. Så vi drar ner sakta, försiktigt. Här. Oh! Det var ju en sån... vad är de heter? Kan vi... Kan jag få lite träd där, eller? Tack. Då ska vi se. Axe. Wooden... Inte wood axe. Stone axe. Den ska vi ha. Så. Och sen tar vi... Vad fick vi den? Vi fick den där. Så. Tack. Oh, gud vad det, jag trodde det var en Bruta fick i Fjongshus. Nej, vad är de heter? De där som är så aggressiva. Hur mycket sten har vi? 59 sten. Eller stenträ, menar jag. Så. Då borde vi kunna köra bort här igen. Vad är klockan? Hon är 8:45. 21:47 till och med. Tiden går fort. 21:48. Hela natten på oss här nu. Då ska vi se. Preserving bin. Nu borde vi kunna göra den här. Preserving den. Den behöver 20, 30, 10. Can craft. Nice. Och då tänkte jag, då ställer vi den här. Om vi kan. Det kan vi inte.
Så då gör vi så här. Vi plockar bort dig. Då borde vi kunna få upp den här. Nej. För att taket, det är taket. Nu får vi in lite ljus här. Hur hög är den egentligen? Hur hög är den? Can't place person. Måste vi ha en annan typ av foundation för den kanske? Måste vi ha... Vad har vi för foundations? Foundation, vi har clay foundation made out of clay can resist hypothermia but cannot resist water. Okej. Där rök tryfflen. Vad skulle vi göra på den här förresten? Taming creature will increase your chances to fire tame Fiumia with purple berry. Quest. Fast det är ju nästan bara såna här då vi får. De här. Privilege certificate. Jag kan inte säga de ordet. Privilege certificate. Extend soil privilege for a certain amount of time. Ingen aning. Vad tänker jag? Svampen. Eller på det, men svansen. Kan du flytta på din svans där? Tack. Frågan är inte om vi behöver göra någon annan foundation här. Foundation, vad har vi här? Vi har sandstone, clay och thatch. Foundation require build structures on... is required to build structures in an area. This one... Vi har ju... preserving den här. Can burn... structure. Foundation. Den här... Okej. Sandstone. Hur får vi sandstone då? Sandstone. Sandstone. Can be crafted at... of an upper story. Den är det ju. Sand. Har vi inte dem? Level 18. Det ser ju ut som jag har... om vi drar bort den till level 18 här. 16, 17, 18. Visst tusen har gjort dem. Stonewall är det ju. Ah, I see. Om vi gör så här då. Stone. Stone floor. Stone wall. Stone wall floor structure. Foundation is required to build structures. This is simple. A simple stone one. Okej. Okay. Vi behöver ha sten helt enkelt. Så 25 stenisar. Kan vi få det här inne? Uh, 25 stycken, det låter ju jättemycket egentligen. Vi skulle egentligen behöva bara ha så vi täcker säg att vi behöver 10 stycken då. Det borde räcka och bli över. Där ja. Det lät som det var.
Jag skulle vilja haft en bättre yxa. Jag verkligen behöver ha järn eller någonting. Så det får vi ta i ett kommande avsnitt, va? Mhm. Kom igen då. Hur många har vi, tror ni? Jag tror jag har 7. 14. Hur många får man per styck egentligen? För 14 stycken tryckte inte vi oss där nu. Det är nej. Icke som icke. Nej. Så. Då ska vi se. Stone. Floor. Där. Vi tar... Skift. Tre. Fyra, fem, sex. Så. Har vi fått tillbaka dem då? Snyggt. Då ska vi se. Stone. Stone, floor. Där. 1, 2, 3, 1, 4, 5, 6. Så. Tackar. Som frågar. Där. Åh, nu ska vi se. Kan vi sätta den här nu då? Nej. Där. Obstructable. Okej. Okay. Vi har såla. Varför kan vi inte sätta den här? Så, och sen... Wow! En sorpod level 28. Dödade han mig totalt där, eller? Och tog sönder allting. Holy moly. Var bor vi? Här borta. Vi har våra grejer, va? Det har vi. Men det jag är orolig för att nu, det är att han tog sönder hela vårt hus. Någonting. Alltså jag tror vi råkade slå den stora faktiskt. Och då trampar den på oss. Eller någonting. Något sånt. Vi har kvar kylskåpet i alla fall. Bra. Men holy moly. Han tog sönder allting här. Där ligger jag ju. Där ligger jag ju. Kolla. Där. Oh, Jesus. Där försvann jag i alla fall. Så, vad har vi här idag? Take all. Vad fick vi den då? Har vi några stenblock till? Du, kan du bara försvinna härifrån? Snälla du. Stone. Tre. Wow! Vi behöver ha en sån där. Fem. Där. Så. Nu ska jag se. Nio. Jag kan ju sätta den där. Där kan vi sätta den.
Nej, fel håll. Nej, jag tänker inte demolisha den där. Det vi får göra nu. Nej, det är att helt enkelt få bygga så här. Vi får utöka vårt hus lite grann. Jäkla. Så. Har vi inga kvar nu? Men vi kan ju lägga in grejer här nu, väl. Kan vi lägga in bär? Det kan vi. Och de här spoilas på 2,25. Och här spoilas de på 2,25. Dry food and... Fuel. Fuel. Ja. Cooked prime meat. Vi kan inte ha såna där inne. Ja, ja. Ja, ja. Nej, men nej. Matilda är död. Och... Vad har vi i de här? Vi behöver ha kistor och sådär. Ah, jag får fixa i ordning detta. Den här måste jag liksom bygga om och så vi kan snurra på den och allting sånt där. Hörrni. Oj. Hörrni. Vilken grej det blev idag. Vilken grej. Nej men snälla. Kan jag få dig. Den. Där. Hej. Hej. Titta ut. Hej. Där. Nej, fel knapp. Där. Hörrni. Så. Gillar ni avsnittet idag så glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Åh, jäklar vad derpigt det där blev idag. Jag skäms. Jag skäms, hörrni. Jag skäms. Vi ses i nästa avsnitt. Glöm inte att checka in Discorden. Länken är på beskrivningen. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.